Idag är det lördagen den 1 oktober år 2016. Klockan är strax kring 14-tiden. Här befinner jag mig, Gagarin, i Huddinge, Högmora. Här pågår byggnationer för det här sommarstugområdet. Håller på att utvecklas till ett villaområde. Och här är brorsan och jag, Dragan, och promenerar och kollar in vad som har hänt sen sista gången vi var här. Rakt framför oss här ska det tydligen bli en fotbollsplan och en kommande skola. Och där har ju byggföretagen sina byggbaracker för sina anställda. Och det här är i slutet av Högmora, den delen av vi, där vi har våran tomt som är projekterad och klar. Bakom oss har vi ett skogsområde som är nästa steg för Huddinge kommun att göra om till ett villaområde. Det här är ett upplag här för byggfirmorna. Här har vi tele, el, installationer. Den här vägen ska ju bli en genomfartsväg, ganska bred med trottoarer när den är klar. I och med det hösten 2016 nu, så fram nästa höst tror det vara klart. Vet du vad den här skolan kommer ha för namn? Har de döpt skolan till någonting? Nej. Vad heter den här vägen, Dagen? Eller? Högmoravägen. Men våran väg heter Högmora Ringväg. Det där är Högmoravägen. Ja. Här är Skogskärsvägen. Ja. Och här borta, den här vägen som går hit, går den vidare någonstans? Eller ja, den vägen går sen till Stockholm och Farsta. Var det där vi åkte en gång? Va? Ja. Men det här ska vara bussgatan, som är extra bred. Bort till golfbanan. Men det är återvändsgränd, va? Det finns en sjö där borta som heter... Det finns en sjö bakom här, va? Ja. Här är Telias installationer. Här blir det förmodligen fiber. Och här har man sprängt för en tomt bakom här. El och vatten. Här är vattenslangen som sitter där. Den där. En liten blå grej i slutet, de har täppt till vattenslangen. Och där har vi ett brunt rör för VVS-avlopp. Man har hunnit bygga till en hel del villor här som vi ser här i uppförsbacken mot Högmora Ringväg. Folk som har börjat bosätta sig här.
grävskopa. Leksands idrottsförening i så flagga. Coolt. Ja, här är ju här avslutas Högmora ringväg. Här håller de på med VVS avlopp. Men du ser ju här under, det finns ju redan ett rör här nere. Men de kommer gräva så här ifrån och upp. Ja, det, de är inte klara. Ja, det är bara den biten de har kvar, ett par hundra meter. Ja, sen den här forsmossevägen. In här bakom. Det är den här biten hit. Ja, det var där vi var och kollade förra gången vi var här. Snabbt jobbat. Det är bra jord här. Det är bara ren lera här. Där är vatten. Hur ska man kunna tro att du befinner dig på ett månlandskap när du står där? Vad? Det är för bajs. Jaha. Sen den övre där, som kommer där borta. Den har inte dragit ut den. Ser du den här grönskopan? Ja, ja där. Det är dagvatten. Ja. Och det där svarta är vatten. Ja, det där med gul. Den som är proppad där. Ja. Den ska proppas ihop med den där borta. Då kommer bajsvattnet här, så ska den dit. Jag trodde de skulle göra klart den här biten först, så att folk kunde ta så här, åka här, och sen dit då. Men de verkar grävas upp dit först. Det kanske är så att där är mer jobb, som typ här måste man spränga en hel del, de väntar med det, gör det lättaste. Nej, det är klart här. Det har de redan sprängt. Men här under finns ju ingenting, här har de inte satt ner någonting, här ska du gräva ner. Här. Frågan är om det ska, om de ska gräva, ja de måste gräva djupare eftersom bajslangen var väl rätt långt ner. Eller också ska de höja den lite så att den går här igenom bajslangen. Jag tror att de kommer lyfta upp den. Däremot är det lite konstigt med den där brugna jävla slangen. Vad hade du tänkt att dra ner? Där har du dem. Ja, men det här vattnet, det är bajsvattnet som pumpas ner till stationen. Sen ska det pumpas där nerifrån, bort ditåt. Men jag såg ingen sån här brun där borta. Undrar vad, de kanske ska leda in den så någonstans. Du får komma hit när de håller på och jobbar och fråga dem. De som jobbar här. Här har du en stor stort rör. Ja, men det är dagvattnet som ska kopplas på ditåt. Är det bara 4,5 km till Huddinge centrum här?
än två fastigheter här. Det ser ut att bli ganska trångt. Eller så är en fastighet bakom den första fastigheten. Här har vi örnnästet, kan man kalla det. Den killen fick jobba på här. Ganska bra gjort. Här har vi en villa, och bakom har vi basstationen för mobiler och bredband. En gammal laxpump på den här tomten för vatten. Undrar om den funkar. Lite glashus. Här har vi ett byggupplag. Grävmaskiner, telerör och så vidare. Ena änden av är det Högmora ringväg här som börjar. Här står det. Högmora vägen 23-26 avstängd, omledning till Skogskärsvägen, Södervägen och Högmora vägen 28-63 vid Mogelungsvägen. Alternativt Ågestavägen via Svartviksvägen. Ja. Vi har ju sjön Magelugnen heter den så. Bakom det här området. Man känner med att nu lyser ju solen rakt in i kameran, så kanske det blir syns så bra.
här har vi modellen vid Ågestavägen. Av den här vägen nästan som påminner lite grann om kringlikrokarna i Österrike när man åker upp för backen i en krok, och här håller man på och färdigställer. Det är väl ett byggbolag som har köpt delar av marken som de sätter upp ett antal villor, kan det vara 15, 20, 30 villor som tydligen är redan sålda. Här går det undan. Det verkar som att delar av husen är klara. Vi ska gå förbi här. Titta. Tillträde förbjudet för obehöriga. Här är byggfirma. Ja, där gick undan. Här är en av husen. Här är vi gamla trädgården. Perfekt för en pizzeria. Lokal perfekt för en pizzeria. Eller något fik. Ska det bli varuhus? Bra hus, ja. Med sådär stora glasade fönster. Jag vet inte om jag tycker det är bra. Ja. Vem vill bo i ett skyltfönster? Tydligen många. De här elstolparna, ska de flyttas eller ska de vara kvar här? De ska ju grävas ner, ja. Så var det. De här stora. Ja, de ska flytta dem. Antingen ska de gå där eller någon annanstans. Jag tror de ska dra om. Men de har inte börjat med något hus här inte? Nej, de börjar här uppe. Aha. Ser de asfalterade den här gatan också? Det betyder att de vet att de inte ska lägga ner. De kanske redan lagt ner avlopp och sånt. Ja, det är redan klart. Ja, här ser man. Jobbas. Jag tycker det ser coolt ut med det här gamla huset bredvid det här. Ja. Tala om kontraster. Så. Jag spanar in grunden här. På det här huset. Så de har lagt en betongplatta. Vatten. Här går alla elkablar. Här måste man planera ordentligt i förväg hur man vill ha det. De här kommer titta rakt in i grannens trädgård här. Hur många hus kommer det bli här då? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
9 på den här sidan. 9 hus. Vad är det de håller på att göra där? Det är det för så inte det ska rasa ner mot grannen. Ja. Är det någon slags mur så det inte ska rasa ner? Jaha. Ja, det var ju snabbt jobbat. Här emellan ska upp 3 hus till såna här. Ja. Ja, här jobbar man undan. Det har tagit många år på den andra stället. Jag fattar inte riktigt bara vattnet kopplas ju inte in förrän om 10 månader. Ska de här husen stå så här tomma? Nej, men de har väl någon... De måste ju ha en pump. Alltså en pumpstation som pumpar upp vattnet hit. Hit upp kan vi inte vattentrycka dem. Det är väldigt högt här. Eller är det så att de släpper på vattnet till de här husen? Ja. Men inte till de andra. Sätt inte in genom husen. Jag ska gå in och filma. Det var kul. Här har vi en liten ritning. Kapdata rulle. Det ska vara tydligen värme i golvet. Så här kommer utsikten se ut mot grannen. Grannens tvätt. Någon liten gammal sommarstuga. Vi gick ju på vägen nedanför. Här kommer säkert att fixa till det här sen. Och det här huset heter Högmora 224. Byggherre bostadsrättsförening Högmora 224. Arbetsplats Perm Högmora 224, kedjehus 22. Så här ser det ut, alltså ett kedjehus 22 för den som kommer bosätta sig här. Här har vi något slags rör för golvvärme tror jag det är. Så nu har vi varit inne i kedjehus 22. Kedjehus 22, Dragan, bostadsrättsförening Högmora. Undrar vad som är tänkt att vara däremellan den här betongplattan som de har gjort i där. Ja. Ja. Det ska bilen stå däremellan. Ja. De får ju schysst utsikt på grannens tvättlinje. Den där? Ja. Ja. Det är han som ägde allt där. Ja, han ska bo där själv. Sålde ju det här plus att han fick det där huset. Det där stora? Ja. Han tog det bästa huset. Ja, eller så kanske det här är det bästa, jag vet inte. Ja, men han tog det. Ja. Men var det han som köpte det här trädgården? Ja, han sålde det där till någon. Och så fick han det där huset. Ja. Så 15-20 miljoner kanske. Kommer man förbi här då? Man kanske kan göra så här. Det roliga är att någon har köpt ett sånt här hus. Ja. Och det är redan till salu. Jo. Ja. Man har köpt det redan till salu. 5 miljoner. 5 miljoner? Ja. Det är inte klokt. Det är som att de bor på Östermalm. Ja, så någon har väl köpt det för 4 och så säljer han det. Och här uppe vägen till här uppe på kullen uppfart från andra sidan. Jag är det Högmora ringväg vi har där nere där igen, heter den så? Abrahamsbergsvägen. Ja. Den här har fått ett eget namn. Jag tror att den heter Theodolitsvägen.
Det är lite sådär, känns smått malplacerat. Jättenya hus bland gammalt. Det blir kontraster. Abrahamsbergs, vad sa du? Abrahamsbergsvägen. Den fortsätter uppåt där. Och här börjar Högmora ringväg, va? Ja, de har inte asfalterat trottoaren. Prima äpplen.